Vem är Centerpartiets partiledare? Hörrni, det är ju jag, Muharrem Demirok. Och välkomna till den här stunden med Google. Är Centerpartiet konservativa? Nej, verkligen inte. Vi är ett grönt, liberalt, feministiskt parti. Det finns andra partier som är konservativa. Vad tycker Centerpartiet är viktigt? Vi har fyra prioriterade frågor. Det är hela landet och landsbygden. Det är klimat och miljö. Det är skolan och det är trygghetsfrågorna. Hur vill Centerpartiet förbättra skolan? Ja, men det handlar om mer resurser till skolorna just nu. Det är allt för många kommuner som behöver lägga ner skolor för att de inte får pengarna att räcka till. Och där lärare just nu sägs upp. Och det måste vi stoppa. Men lärare måste också få mer att säga till om i sitt klassrum. De är ändå utbildade för att göra det bästa för våra barn. Och en viktig fråga som har dykt upp på senaste tiden, det är att ingen lärare ska behöva ange papperslösa elever i sitt eget klassrum. Vill Centerpartiet gå med i NATO? Ja, så snart det bara går. Helst igår. Vill Centerpartiet ha kärnkraft? Vi vill ha kärnkraft, solkraft, vindkraft och vattenkraft. Vi behöver alla kraftslag. Vill Centerpartiet höja eller sänka skatten? Sänk skatten. Främst till dem med låga inkomster så man får behålla mer pengar i sin egen plånbok. Det skapar starka individer och självständiga människor. Ja, det var väl ungefär så man ska göra, eller? Ja. Nu ska vi se vad vi googlar om Muharrem Demirok. Muharrem Demirok. Uttal. Mm. Enkelt. Muharrem. Alla mina vänner kallar mig för Murre, så det funkar. Är Muharrem Demirok muslim? Min pappa kom från Turkiet som arbetskraftsinvandrare på 70-talet och är muslim. Själv är jag inte troende, men jag firar gärna Eid och julafton och påsk. Så jag har kallat mig själv för kulturell muslim. Muharrem Demirok, fru, har ju friat till Sara för många, många år sedan. Men vi har fortfarande inte gift oss. Vi får se. Det kanske blir ett sommarbröllop. Muharrem Demirok, brott. På 90-talet när jag var ung så begick jag fel vid två tillfällen. Jag kommer bära med mig det här hela mitt liv och det är en av de anledningarna till att jag engagerade mig politiskt. Jag vill att varje barn ska få en bra skola och en trygg uppväxt. Och det här är frågor som jag kommer fortsätta engagera mig i så länge jag är politiker. Hur lång är Muharrem Demirok? Jag är 1,75. Är Muharrem Demirok svensk? Ja, så svensk man bara kan bli. Käkar gärna kalops och dillkött och firar midsommar med vänner. Vårby gård. Ja, Vårby gård är ju mammas gata. Där är jag uppvuxen. Men hemma är idag Linköping och där trivs jag väldigt, väldigt bra. Men mammas gata kommer alltid vara Vårby gård. Vad tycker Muharrem Demirok om EU? Jag älskar EU. Det europeiska samarbetet är någonting av det finaste vi har. Ett riktigt, riktigt fredsprojekt som vi behöver värna. Snart är det också val till Europaparlamentet. Glöm inte det. Dessutom så älskar jag ju Arja Saijonmaas låt. Va? I Europa! Naha, vi ska inte sjunga den. Vad tycker Muharrem Demirok om friskolor? Det finns väldigt många bra friskolor. Men det finns också en del som faktiskt inte sköter sig alls bra. Men det finns också kommunala skolor som är ganska dåliga. Det viktiga är att alla barn får rätt till en bra och likvärdig skola var man än bor i landet. Muharrem Demirok, hund. Allan skulle ju bli barnens hund, men är ju min hund just nu. Och det är Allan och jag. För alltid. Muharrem Demirok. Tidigare jobb. Jag har sålt toalettpapper på bal. Jag har flippat burgare. Jag har också städat. Dragit på mig gummihandskar och bara skurat runt i massa toaletter. Sen har jag också varit kommunalråd i Linköping i 13 år. Syskon. Fyra syskon har jag. Jag brukar säga att jag är sladdis åt fel håll. Jag är 10 år äldre än nästkommande syskon. Han blev okej. Så skaffar de fyra till. Muharrem Demirok.
YouTube. Jag tittar ofta på YouTube. Och då är det brittiska ståuppkomiker. Oh, jag älskar brittisk humor. Och sen tittar jag också på en hel del renoveringsfilmer. Är Muharrem Demirok bonde? Jag har bara kommit så långt att jag är torpare. Och där är det lite potatis och ett försök till att odla morötter. Jag säger ett försök, för det gick absolut inte bra. Det blev inga morötter det året. And that's it. Det var allt för den här gången. Muharrem, I'm your father. Det vore... Merhaba Muharrem. Senin babanım. Det är då Star Wars på turkiska.